fruit. Jag blir lite festlig. Jag vill ha glass, mamma. Nej, Ebba, det vill du inte. Inte när mamma har ansträngt sig. Nej. Så. Nu tar vi en bild tycker jag och visar hur bra vi har det. Mm? Men det kliar. Luta in. Det kliar jättemycket. Nej. Nu går vi och duschar dig kallt. Vad ska vi göra? Vi ska åka till Astrid Lindgrens barnsjukhus.